そう、捨てるんだね。Vad är för cirkus som är aktuella i Sverige nu? Vet du det? Cirkus Minim. Ska vi gå hela arbetslösen? Okay. Vad tycker du? Det blir en bra bit, det är mig. Ja, Ja, så gamla vagnar och det är brandkårens. Kommer du ihåg Tora Norins hattaffär? Inget speciellt med dem. Mm-hmm. Ja, bra. Var låg det här någonstans? Nej, snälla då. Så fick man söka, kommer jag ihåg. Jag blev jätteglad när jag kom in. Sällskapsresa. Ställa upp. Vad är det så typiskt svenskt?
Yeah,